Biefner-Told. En koir finns det röda och vita bollar. Det finns dubbelt så många röda bollar som vita bollar. Okej, okay. Så vi har ju röda och vi har ju vita. Vi kallar vita som är x. Och röda bollar är dubbelt så mycket så det ska vara 2x. Okej, okay. Hur stor är sannolikheten att en slumpvis vald boll är en vit? Så har vi, om vi adderar allting den här nu då, så har vi 3x egentligen totalt. Det skriver jag ju här, totalt. Så har det 3x. Så har vi sannolikheten hela tiden. Sannolikheten att det är vit är det gynnsamma. Alltså x dividerar med 3x. Alla möjliga utfall. Så har vi en tredjedel. Därför att den här blir 1. Så har vi en tredjedel. Så har en tredjedel här. Okej. Okay. Förstår ni inte vad jag gör så jag kan ju göra så här. Om ni tar den här 2, det måste vara här 4. Så sannolikheten att det är vit är 2 av 6, alltså 6 bollar. Och det är också en tredjedel. Det är okej. Okay. Ni kan prova en gång till. Så den här är 10, den här är 20. Så sannolikheten att det är vit så har vi 10 av 30. Och förkortar ni den, det är också en tredjedel. Mm.